Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra någonting skitkul. Vi ska nämligen göra om här i sovrummet. Jag har taggat det här så himla länge. Jag har faktiskt gjort lite saker i förväg. I tisdag så var jag på Ikea och så köpte jag byrån som vi ska ha här inne. Vi behöver ju lite mer förvaring, så en byrå var faktiskt ett måste. Jag har även fått hjälp av min pappa att sätta upp TVn på väggen så vi skulle få lite mer golvyta och kunna öppna den ena garderoben. Och sen så fick jag även hjälp med att sätta upp den ena hyllan, för att vi hade inte ett sånt här verktyg till att fixa med de här mollypluggarna. Så han tog med sig ett sånt så att vi äntligen kunde få hyllan på plats, för den har liksom så här lutat så den har inte hållit sig uppe, så den har stått på golvet. Men nu äntligen så sitter den på väggen. Det jag tänker börja med idag, det är faktiskt att ta ut alla saker härifrån som inte ska vara här inne. Jag tänkte även att jag ska ta ut alla dekorationer som vi har här inne, alla tavlor, ljusstakar, vaser, allting. För att jag vill göra om här helt. Så jag tänker att det är bäst att bara allting åker ut. Sen så får jag ta in det som jag vill ha här inne igen. You don't have to wake up yet. Oh, we can spend our day. När jag ändå håller på en massa här inne så tänkte jag att jag ska bara storstäda allting. För vi dammsugar ju till exempel aldrig under sängen, för att det går inte att komma in där under med vår dammsugare. Och katterna ligger ju alltid och sover på mattan under sängen, så där är väldigt hårigt. Så där tänkte jag definitivt städa lite extra, ta bort sängarna och verkligen få städat på de ställena som vanligtvis inte blir städade. Och sen bara damma av allting och ja. Så att det är en fin och städad grund i alla fall innan jag börjar sätta in alla sakerna igen. Så jag ska börja med att bara ta bort alla sängkläder och madrass och sånt. Har jag fått bort de flesta delarna, lösa delarna från sängen, så tänker jag att jag får göra lite så här, att jag börjar dammsuga den här sidan, flyttar den här delen av sängen, lägger över den på den delen, så får jag ta andra sidan, för att alltså vår säng går knappt ut och in från dörrhålen, så det är ju inte lönt att ta ut den. Det är bara jättemycket jobb, så jag får göra lite så. Sen är jag lite katter som klättra och ha sig. Helvete vad hårigt här är. Alltså, här fastnat så himla mycket, så jag måste bara klippa bort det här innan jag kan fortsätta. Så himla skönt att få det städat. Alltså det var inte så farligt. Det var typ bara så här hår som kunde formas till en boll till två kattungar typ. Så det är så mycket hår ändå. Jag trodde att det skulle vara värre. Men vi har ju faktiskt inte bott här så jättelänge. Så det har inte helt hunnit samla på sig så mycket. Men man får ju ändå alltså ta och städa där under lite då och då. Någonting som jag hellre hade haft, det är en sån här typ mattkam. För där brukar ju vara en sån sida där man kan, så där håret lätt fastnar på, så kan man bara dra bort det. Så hade man inte behövt dammsuga på samma sätt, för att det var helt värdelöst att dammsuga. För dammsugaren suger inte upp någonting av det, utan det fastnar bara i den här
som snurrar runt och så behöver jag bara klippa bort det och sen gå och slänga det själv i soptunnan. Så det har varit lättare om en sån grej. Jag kanske får köpa en sån sen. För då hade man ju också kunnat ta under sängen lite då och då. Bara lägga sig på knäna och dra ut det. Nu ska vi göra det som jag ser fram emot allra minst. Det är att bygga ihop byrån. Jag hatar att bygga IKEA-möbler. Här står byrån som jag har köpt. Nu så har vi ju satt texten fel. Man kan inte säga vad den heter. Men kullen heter byrån. Och det var typ så här den billigaste byrån jag kunde hitta på IKEA som liksom ändå så okej ut och som passar in i vår inredning. För att vi har ju sänggavlen, den är ju helt vit. Så då vill jag gärna ha en vit byrå också så att det smälter ihop lite och garderoberna är också vita. Det ser jättemycket ut som malmbyråerna, bara att den här var billigare. Och sen så hade den, jag tror den hade 4 eller 5 lådor så att där är ju mycket förvaring och det är ju det vi behöver. Jag är äntligen klar. Det var faktiskt ganska lätt att bygga ihop den. Jag gjorde det helt själv förutom vissa sådana grejer som skulle bäras på och sätta sig. För det är lättare om man är två så man prickar rätt hål och sånt. Men innan vi sätter i lådorna ska vi bara bära in den i sovrummet. Jag tänkte sätta tassar på under till för att det underlättar så himla mycket sen när man ska flytta den sen. Men de är slut. Så jag kunde inte hitta några. Så här så nu. Helt klar förutom de lådorna som jag byggde ihop och satt här. Okej, nu ska ni få lära från mina misstag. Köp inte den här möblen. Alltså de två översta lådorna går knappt att öppna och jag vet att jag kommer typ sparka en sönderbyrån någon dag för att jag kommer bli helt jävla galen för att, alltså att lådorna inte går att öppna. Så det är bara så här plastskenor som sitter på sidan och sen ska den kasa på dem, men det gör de inte. Så jag vet inte om ni har något tips om man typ kan vaxa den eller jag vet faktiskt inte. För att få det att glida bättre liksom. För just nu är det inget glid i de två första lådorna utan man måste verkligen alltså dra med kraft för att få ut lådan och det går knappt att stänga dem. Ser det helt vild. Och jag har inte byggt ihop den fel eller något sånt här. Utan den ser ut som den ska göra. Men det var bara en väldigt dum tanke med att ha de här plastskenorna. Men den ser fin ut i alla fall. Så det får vi vara glada över. Men om ni ska köpa så köp någon av deras andra möbler. Så här blev det. Den passar ju bra in där. Men som ni alltså kan märka, man kan inte, det är liksom knappt något glid här. Nu under tiden när jag byggde ihop denna fick vi även en ny duschslang och nytt munstycke. Här ligger de. Så här är det. Det nya. För det vi har just nu det läcker som fan. Alltså här från den här delen bara sprutar och strålar åt alla håll och kanter. Så vi fänar mälde det igår. Så var de att lämna nytt till oss. Jag vet dock inte hur man gör. Men det får vi väl lista ut på något sätt. Det kan inte vara så jävla svårt. Nu tänkte jag ju att jag ska börja. Alltså jag har fått ett katthår här. Jag blir helt galen. Jag tänkte att jag ska börja organiseringen. Att jag ska flytta över allting som ska vara i byrån. Det här har ni ju sett innan om ni följer mig här på kanalen. Men här är ju massa grejer som jag har tänkt ska vara i byrån. Hela den här
Där är mina kläder. Det är mina mjukiskläder och pyjamas och sånt. Ska ha min byrå. Så vet jag inte helt hur jag ska göra med strumpor och trosor och sånt. Jag kanske flyttar över det till byrån. Eller så får det faktiskt vara kvar här. Vi får se. Siri tycker redan om denna. Får sådana konstiga ryck. Hon är jättebusig just nu. Okej. Okay. Ska jag klättra på väggen? Nej, inte i gardinen du. Nu är hon fastnad. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Busen. Ser du busen? Jättebusig. Jag lämnar byrån ett tag för att jag är inte säker på hur jag ska organisera upp det, utan jag går över till garderoben. Ska försöka tömma den så mycket som möjligt så att jag kan se hur jag ska hänga allting. Där är ju den hyllan där uppe. Jag ska låta den vara där, för där ligger så här, alltså grejer som knappt används. Men vi vill ändå ha det kvar. Jag ska ju ha en stång här har jag tänkt. Jag ska bara se så man får plats med en galge. Jajamän. Här är ju ganska bra ordning redan i denna garderoben. Jag tycker om att hänga mina kläder efter färger. Så här är ju vitt, beige som går in till rosa. Så jag tänker att jag ska bara fortsätta här och så ska jag flytta mina svarta grejer som är här längst ner och hänga dem där. Och en sak som jag stör mig extremt mycket på, det var att för några år sedan så hade IKEA de här vita galgarna. Sen så slutade de sälja dem. Och de byttes typ ut mot de här svarta. Så jag stör mig jävligt mycket på att det är både vita och svarta galgar. Men liksom, jag kommer inte slänga ut alla mina vita galgar för att köpa nya svarta galgar. Det är jätteodödigt. Men det är skitstörigt att de slutade sälja dessa. För att jag hatar verkligen att det är olika galgar. Det ser jättestökigt ut. Jag tänkte så här att jag ska ha en sektion i den här garderoben där Sebbes skjortor får hänga, för han har inte så många. Och sen även mina klänningar. För att klänningarna blev så himla långa så de hänger ner på allt annat. Här har jag en massa byxor och jag vill ha dem hängandes. Så byxor får faktiskt vara här i denna garderoben. Jag ska faktiskt flytta ner den här stången lite, tror jag. Eller? Jo, för här är en. Men jag tänker att jag sätter den lite längre ner. Och med byxorna så kommer jag bara, alltså hänga dem på vanliga galgar. Fast så här. Det är jättemycket våra kläder som ligger i tvätten just nu. Så det ekar lite tungt. Alltså de här sopsäckarna som är här, det är kuddar och lite så här prydnadskuddar och sånt. Denna hyllan här högst upp, den vill jag flytta lite högre upp. Jag har letat fram såna här korgar. Så jag bara lagt ner såna här saker som, ja, men som inte används så ofta. Till exempel här är en massa skärp. Ska se om den kan vara. Ja. Jag har ett problem för att jag har hittat en stång och en sån här. Men jag är av med den andra sån här. Jag hittade den lilla jävlen. Hej vloggen. Jag behöver komma förbi här. Jag ska faktiskt sätta dit en sån här korg man kan dra ut. För jag tänkte att här kan vi ha lite sådana grejer som kanske inte används så ofta. Okej, det går inte. Det funkar inte för tvn i vägen. Då sätter jag bara denna direkt här. Och här tänker jag då att jag hänger skjortor, Sebbes byxor och mina klänningar.
Jag har även köpt lite nya galgar. Jag tänkte att vi skulle behöva lite fler. Och sen är det alltid bra att ha ifall man skulle köpa någonting nytt. Jag ångrar mig med byxorna där. Jag tänker att jag mer hänger upp Sebbe såna här lite tjockare tröjor. För att de tar så himla stor plats när de ligger och är vikta. Alltså vet du vad, jag har varit av med byxor. Jag vet liksom om att jag har dem, men jag har liksom inte så här kunnat hitta dem. Nu hittar jag dem. De låg alltså under den här plastpåsen. Där var tydligen en massa kläder. Så allt detta får jag ju lägga i tvätten. Sen så har jag den här lådan med så här kläder som inte passar. Jag tänkte att den kan stå bra här. Så är Sebbes skjortor, hans lite tjockare tröjor och så här fin mjuk tröjor. Sen så har vi mina klänningar här. Och så den där. Och sen så är det ju mer plats här under. Då tänker jag att vi går över till mittengarderoben igen. För jag vet inte helt hur jag ska göra där. Om vi ska ha så att vi har typ mina kjolar där. Och lite annat sånt. Och Sebbes byxor. Och Sebbes tröjor. Och sen så flyttar vi över underkläder och strumpor till byrån. Så här tänker jag få vara Sebbes tröjor. Så jag lägger tjocktröjor längst in och sen så lägger jag vanliga t-shirts här framme. Så jag har lite utrymme ändå så att liksom kläderna inte slår i det som hänger. Sen precis här under så tänker jag att jag ska ha Sebbes byxor. Just nu så är det bara shorts som finns för allting annat ligger i tvätten. Så det ser lite tomt ut. Sen här nederst så tänker jag att jag kan ha mina kjolar och mina träningskläder. Sen det sista här i just denna garderoben, det är ju där uppe. Jag tänkte att jag skulle använda så här liknande korgar som jag använde förra. Men jag är av med en och den ena är upptagen. Jag kan inte hitta den någonstans. Den kan stå nere i vårt förråd. Men jag ska bara försöka vika allting lite snyggare. Nu är jag faktiskt helt klar i garderoberna. Alltså så skönt. För det känns som att det är mycket mer plats. Och liksom jag har ju hela tiden velat ha att jag kan hänga upp det mesta. Jag tycker inte om att ha saker vikta. För att då ser jag inte vad jag har. Och om jag inte ser vad jag har så använder jag inte det. Så jag tycker mer om när man liksom bara så här kan öppna dörrarna. Och så ser man allt som finns där. Det kan man ju verkligen göra nu. Så jag är så himla nöjd. Vi använder ju faktiskt alla garderoberna nu. Innan den tredje har vi inte haft någonting i. För att TVn stod på en TV-bänk innan. Och kunde man inte öppna den. Men nu kan vi verkligen använda all plats. Och det är gott om plats till om vi skulle köpa mer kläder så finns det plats. Och sen så är det ju den lilla förvaringen i tredje garderoben. Där jag inte har satt in någonting än. Men ja, där kommer vi ju kunna hitta någonting som vi kan ha där sen. Nu så är det underkläder, strumpor, sånt som är kvar. Som jag då tänker att vi ska ha här i byrån. Sen här hade jag mina myskläder. Och så tycker jag att jag ska ha strumpor och sånt i denna. Sen här allra längst ner så får det bli Sebbes strumpor och kalsonger. Jag ska bara försöka få lite ordning och reda här i mitt smyckeskrin. För så här är kaos. Det är fortfarande jättemycket kaos i mitt smyckeskrin. Men jag orkar inte bry mig. Jag tänker att jag får stå framme på byrån.
För jag har inte direkt någon annan plats att ha då. Det fick inte plats i den översta lådan. Utan där la jag bara lite typ hårgrejer och sånt som jag har. Så, då ser det lite trevligare ut här i hörnan. Nu ska jag försöka inreda lite på sänggavlen. Sätta dit lite av de grejerna som jag redan hade där och sånt. Jag var ändå ganska nöjd med hur det... Wow! Jag var ändå ganska nöjd med typ hur det såg ut innan, så jag vill göra någonting liknande. Vi var bara iväg en snabbis på Biltema. För att vi fick ju den här slangen i munstycket. Men vi hade inget tillräckligt stort verktyg för att ta av den här muttern som den gamla slangen satt fast med. Så vi fick snabbt iväg. Och sen så tog Seb också sönder vår nya kattspade. Sån här till kattlådan. Andra nu på väldigt kort tid. Så... vi fick köpa en sån också, när vi ändå var på Biltema. Men nu tänkte jag återgå lite. Jag har fått för mig att jag ska sätta upp några tavlor till. Jag har länsat hela tavelväggen som jag har ute i hallen. Så där är knappt några tavlor kvar nu. Men jag har ju planer på att göra om i hallen för att jag... jag har inte känt mig helt nöjd med hur det blev där. Så jag ska göra om där. Men det får vänta lite. Så nu hänger det så här små spik utan tavlor. Men jag har de här två ramarna. Men jag vill inte ha de här motiven. Jag har ju sådana här vykort. Som jag har köpt på Shein. Och det är motiven jag har i tavlorna. Så jag ska bara hitta några andra som jag tycker om. Och byta ut dem. Jag har ju köpt en sån här påse med baklås som jag har tänkt att jag ska sätta i alla garderoberna. För katterna kan ju öppna dörrarna. Och så går de in och så lägger de sig på kläderna och så blir alla kläder äckliga. Och jag vill inte riktigt att de ska göra det. Jag har ju tänkt att jag ska montera upp såna här barndås i alla garderobsdörrar. Kolla här, jag har publik. Jag har ju såna här sladdlistor från Ikea. Nu ska jag bara testa en sak. Jag ska se om det går att göra hål. Bara så att jag vet. Jag testar här med. Okej, jag tror faktiskt det går. Då tror jag att jag ska försöka sätta upp en hylla här. Nu vet jag inte vad jag gör. Jag bara testar mig fram och hoppas på att det går bra. Men jag har denna. Det här hyllplanet. Om det typ ska vara här. Så man kan ha switchen där. 24. Jag vet inte hur jag ska räkna för att få det här rätt. 62. Okej, mitten ska vara typ här. Så ska vi se vad mitten är på denna. 94,5. Den är på 2. 47,25. Vi ser, stämmer det att det är i mitten, om jag... Det stämmer nog ganska bra. Här är min lilla verktygslåda. Här har jag två olika paket med skruvar. Sen har jag ju faktiskt konsoler här redan. Don't do this at home, kids. Kalaset ska ju bli rakt också. Så nu behöver jag ju... Det här är jävligt svårt att göra själv. Thank you.
ska vara förvara lite. Du var som fan. Jag tror det går. Oj, jag tror det går. Wop, wop, wop. Det viktigaste när man gör såna här saker är att inte skruva i alla skruvarna, alltså längst in direkt, för då är det väldigt svårt att få i de andra. Det var som fan. Alltså, vilken jävla king man är alltså. Jag var helt säker på att jag inte skulle kunna sätta upp en hylla här själv. Men det gick faktiskt. Jag ska bara göra samma sak på andra sidan. Så för att förtydliga, det jag har gjort är att jag har först mätt upp. Jag har satt mitten här. Så jag har räknat ut var mitten var på själva hyllan. Så att det liksom ska bli något som är centrerat. Sen så satte jag upp denna så att jag kunde se var, alltså om den är rak. Ritade två linjer så att jag vet var jag ska sätta det sen. Sen så har jag satt upp konsolen, kollat så att den är rak. Fyllt i med blöjorts. Så att jag kan se vad jag ska förborra. Har borrat jättesmal borr. Den minsta vi ska se. Nummer 3. Så jätteliten. Borrar in och sen så har jag använt de här skruvarna bara. Jag kan ingenting om skruvar. 4,0 gånger 25. Just det. Vi ska måtta hur långt ifrån denna sitter. Så att konsolerna kommer på ungefär samma ställe. Typ 21,5. Där vill jag ha själva kanten på den. Så att det är ungefär samma avstånd. Nu ska vi se här lite. Så tänker jag att jag får försöka samla ihop den här sladden så vi kan ha den här bakom. De här listorna som jag snackade om, oj förlåt Siri, de här listorna som jag snackade om, ska jag sätta upp. Så hade man egentligen velat såga ett litet hack här i den här brädan, men jag tror inte jag orkar det. Dessa är ju jätteenkla att kapa, det är bara att skära med en kniv. Sen så ska jag sätta en till sån här. Det är ju inte så jättefint här. Men jag har inte kommit på någon bra lösning. Jag kanske köper någon inredningsdetalj någon gång som kan stå där. Kanske någon korg eller någonting. Det får tillkomma senare. Jag tycker det ser lite tomt ut här också. Så jag hade velat ha någon liten grej där. Nu så ska jag bara piffa till det lite här. Men här har vi resultatet. Det var faktiskt allting för den här gör om i sovrummet videon. Jag är väldigt nöjd. Vi har fått mycket mer förvaring. Det är så himla mycket bättre i garderoberna. Jag är så nöjd med byrån, även fast byrån i sig själv kanske inte var den bästa. Men jag älskar att vi har mer förvaring. Och jag älskar att få tvn på väggen och jag är så nöjd. Jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här vloggen. Glöm inte att prenumerera på min kanal så ses vi i nästa video igen. Hej då!